Nej, vi är väldigt glada att de har tolkat situationen som vi har tolkat det. Vi tycker att det är sorgligt att det har tagit 3 år att komma fram till någonting som borde tagit ungefär 4 timmar att komma fram till. Men vi är glada för att detta framkommer och visar vilket bedrägeri som Paolo Macchiarini har bedrivit. Kan du beskriva då lite grann vad är fusket så som ni har sett det och som då delas av centrala etikprövningsnämnden? Ja, alltså jag försökte vid något tidpunkt räkna antalet fel i den här artikeln och det är någonstans mellan 50 och 70 olika punkter där det har fuskats och ändrats. Men det huvudsakliga fusket är att Paolo Macchiarini säger att med den här plaststrupen och lite benmärgsceller så kan han skapa ett fungerande luftrör och att patienterna mår bra. Och det är ju helt fel. Det blir inte någon ny fungerande luftstrupe och patienterna mår fruktansvärt dåligt. Den här artikeln i The Lancet är ju så att säga en proof of concept som egentligen utgjorde grunden för de experiment som bedrevs senare. Hur ser du på att den fortfarande är publicerad? Jag tycker det tyder på en tröghet hos de olika forskningsinstitutionerna att krypa till korset och göra det som är rätt. Det här är ju, det sägs väldigt mycket ofta att det här är väldigt komplicerat, ditten och datan, och det är inte komplicerat, det är väldigt enkelt. Det räcker att man tittar i patienternas journal och tittar i det som finns i artikeln och så kan man säga att det här inte stämmer. Och det borde vem som helst som har gjort en doktorsavhandling inom medicin kunna lista ut på ungefär 2-3 timmar.